för eller för att? För är en konjunktion. För binder ihop två huvudsatser. Till exempel, jag är trött för jag studerade mycket igår kväll. Du kan dela meningen i två huvudsatser. Jag är trött. Jag studerade mycket igår kväll. När du skriver för svarar du på frågan varför. Varför är du trött? Jag är trött för jag studerade mycket igår kväll. I huvudsatser står inte efter första verbet. Jag är inte trött. Jag studerade inte mycket igår kväll. Jag är inte trött för jag studerade inte mycket igår kväll. Här är fler exempel med för. De cyklar för deras bil är sönder. Han åker hem för han har jobbat klart. Hon har regnkläder för det regnar. Du kan fråga varför. Varför cyklar de? De cyklar för deras bil är sönder. Varför åker han hem? Han åker hem för han har jobbat klart. Varför har hon regnkläder? Hon har regnkläder för det regnar. Här är fler exempel med för och inte. Han cyklar idag för det regnar inte. Han äter på restaurang för hans kylskåp fungerar inte. Hon sover länge för hon jobbar inte idag. För att inleder en bisats. För att innebär att du planerar att göra något. Till exempel, jag slutar tidigt på fredagar för att jag ska kunna hämta mina barn på förskolan. Jag slutar tidigt på fredagar är en huvudsats. Jag ska kunna hämta mina barn på förskolan är en bisats. Efter för att kan du ta bort subjekt och verb. Jag slutar tidigt på fredagar för att kunna hämta mina barn på förskolan. Fler exempel med för att. Jag studerar mycket för att jag vill komma in på universitetet. Jag tränar för att jag ska bli stark. Jag äter nyttigt för att jag vill hålla mig frisk. Så här blir det utan subjekt och verb. Jag studerar mycket för att komma in på universitetet. Jag tränar för att bli stark.
Jag äter nyttigt för att hålla mig frisk. Framför verb säger svenskar ofta å istället för att. Jag studerar mycket för att komma in på universitetet. Jag tränar för att bli stark. Jag äter nyttigt för att hålla mig frisk. Du kan fråga varför även här. Varför tränar du? Jag tränar för att jag vill bli stark. Varför äter du nyttigt? Jag äter nyttigt för att jag vill hålla mig frisk. Men för att inleder en bisats. I bisatser kommer inte före första verbet. Exempel med för att och inte. Jag vattnade mina blommor för att de inte skulle dö. Jag studerade mycket för att jag inte ville misslyckas på testet. Jag kom till stationen tidigt för att jag inte ville missa tåget. När det är samma subjekt kan du ta bort subjekt och verb i bisatsen. Jag studerade mycket för att inte misslyckas på testet. Jag kom till stationen tidigt för att inte missa tåget. Tänk på att du inte kan börja en mening med för att, utan då använder du eftersom. Eftersom jag inte ville att mina blommor skulle dö, vattnade jag dem. Eftersom jag inte ville misslyckas på testet, studerade jag mycket. Eftersom jag inte ville missa tåget, kom jag till stationen tidigt. Se filmen flera gånger, pausa och säg exempelmeningarna högt så att de fastnar. Då kan du lättare skapa egna meningar och få orden på rätt plats. Lycka till!